imagine, if you will, sitting down to your morning coffee, turning on your home computer to read the day's newspaper. Well, it's not as far-fetched as it may seem. In fact, both local San Francisco papers are investing a lot of money to try and get a service just like that started. Science editor Steve Newman reports on one person already using the brand new system. I Cataclan då. Satte vi en buss för att åka hit. Det kunde ha gått den här biten. Men vädret är ju skit. Men solen dyker väl upp. Ja, vi har inte kommit fram till folk. Bara flydrinken än. Det gör oss inte så mycket. Nu börjar jakten på Andreas eviga paraplydrink. Så vi ska lista ut ett sätt att ta oss till Boracay. Så ses vi där. Hej igen. Om ni vill ta er till Boracay, ta en helikopter. Var redo med pappersarbete och tullar och konfirmera hotell och gata och hur. Och mycket folk är också. Inga instruktioner heller, utan bara hoppa här och bara nej, fel. Det är Filipino-style, du bara slänger in folk. Vi kommer vara på den här ön ett tag, så vi överlever den här skiten. Nu vet du fan, nu går vi hit. Fåga special och Filipino-båto. Vad är det? Hålet i väggen. Mitt ansikte. Squat, squat. Haha, som en liten orm. Och då är vi väl i Boracay då? Då har vi kraschlandat rakt i paradiset. Ja, som de så kallade. Nu ska vi bara komma till vårt hotell så vi äntligen får slänga av allt den här skiten. Nej, fan vad det blev lite skit med hotellen, jag vet inte fan. Det blev avbokat när vi kom ner, så vi beställde ett nytt på plats. Så det blev det här. Skittrevlig kille där nere. Men det här hotellet har balkong. Nu är det. Jag skämtar, det var ingen balkong. Jag vet inte ens varför de har en dörr där liksom. Nej, jag är fan störd i huvudet. Då har jag och Andreas smitit från hotellet. Det är tvättdags. Jajamän, tvättdags. Det är så att Micke har inga kalsonger kvar. Med naken under byxorna. Sluta berätta för honom. Okej, okay, jag har slut på underkläder. Vad ska man göra? Jag räknade fel på hur många dagar jag hade kvar. Vi letar upp något ställe som tvättar kläder. Vi ser hur det går. Success! Vi har lämnat tvätt. Matax. Den för oss. Lämna in två fulla påsar. Kostade 100 spänn. Så 50 kronor styck var. Då blir de torkade och vikta. Och tanken av att någon annan viker mina kalsonger. Den är fin. Du njuter. No, it's okay. I got one. He also already have. Nah, I'm okay. Så om vi hade köpt allting som de säger. Vi hade gått runt med 10 Ray-Bans, 50 selfie-sticks. Jag vet inte var de hade varit. Attar. Fucking varit upp till planens himmelrike, jag vet inte. Jag har dock köpt 3 armband. Jag har lagt 60 spänn på armband. Nu kommer nästa glasögon och selfie sticks. För han kommer sälja till mig, garanterat. Ja, det kommer. Ja, ja. Vi ska dra och käka nu. Så får vi se. Ja. Snart så. Snart får han sin jävla paraplydrink. Oh, spooktacular skypool party. Nej, vi ska inte ha någon jävla Halloween party. Det är en sak jag ska... Boracay är inte Filippinerna. Det är en egen litet land, typ.
det är inte jättemycket som påminner om det som är utanför. Typ det här turister vet om Filippinerna. Men det är det här typ turister tror är Filippinerna. Ja. Jag skulle säga det är standard mycket högre här. Liksom, de har ju elskotrar, det har de. Har de inte ens bevittnat utanför den här rön. Så sitter vi på marken och käkar nu då? Nu är vi hemma. Vi hittade något ställe som såg bra ut. Vi har gått på stranden fram och tillbaka. Sen gav vi upp helt enkelt. Det var märkt att priserna har dubblats. Men det har väl också bekvämligheten och... Allt annat. Kvalitet. Nu är vi på semester. Det var ju inte oberäknat direkt så. Nej. Ja. Jag har beställt mat va? Jag har beställt en nachotallrik. Du tog en pasta. Yes. Och då så tog vi mojitos. Två mojitos för 250 peso. Och det är 50 spänn. Matten är inte med riktigt. Nej. Men det finns två olika sätt att räkna peso på. Du kan ta gånger eller delat på 5. Ja. Eller så kan du ta gånger 2 och bort med en decimal. Ja, du tar bort en decimal så ja, precis. Gånger 2 bort en decimal. Precis. Jag tänkte nachotallrik. Då tänkte jag nachotallrik brukar inte se så fin ut. Den brukar vara en liten sketig tallrik. Det här är en bröllopstårta av nachos. Jag skämtar inte. Det här är fint. Har vi gjort? Vi har ätit klart. Vad gjorde vi sen? Vi bokade massage. Body scrub. Ja just det, body scrub. 2 timmar var. 2 timmar body scrub, men det är body scrub typ massage. Ja. Same shit, different name. Nej, han vill inte sälja sombrero hattar idag. Försäljarna här är på så du bara sjunger om det. Vad fan händer nu då? White baby. Bevittnade nyss massa asiater som vill ta kort med vit bebis. Ja. Shit, men jag som inte ens är blond du. Nej. Skapar kaos. Kanske därför jag gillar blondinen, för att jag är asiat. En bra jävla tunne. Jag vill se hur många bloggare blir utav det här. Jag vet. Det blir nog jävligt långt att göra en av det i alla fall. Då kommer vi vara här i 10 dagar så. 10 dagar är en video, det blir en lång jävla video i så fall. Lång film. Thank you. Jag har en liten... Jag känner mig inte så duktig när det är massa socker. Gott. Nu ska Micke klippa sig. Ja, hur känns det att klippa hår och skägg på 80 kronor? Ska jag säga att man känner sig rätt fräsch? Du vet ju samma standard som Sverige, fast lite mer bebispuder här. Men alltså, vad tycker ni själva? Blev jag fin? Jag tycker om mina crispy lines. Mm, det är mäktigt. Ja, jag har klippt på. Paraplydrinken är här. Ja, du har ju egentligen... Vi tror vi har hittat Addes paraplydrink. Jag har sett dem komma. Jag har sett dem. Går det äntligen få din paraplydrink? Ja, komma. Resans slutmål. Thank you. To Maui, my thanks. Thank you. Är du stort här? 3 veckor. We have been searching for the umbrella drink for 3 weeks. Finally, congratulations, you found. Ja, min paraplydrink. Kolla paraplyet. 5 av 5. Ja. Har vi letat efter en paraplydrink. Hur lägger sig solen då? Meanwhile, across town, in this less than fashionable cubbyhole of the San Francisco Examiner, these editors are programming today's copy of the paper into that same Ohio computer. When the telephone connection between these two terminals is made, the newest form of electronic journalism lights up Mr. Howard's chair.